är död. Ingmar Bergman är död. Vad säger du? Vad är det du säger? Men det är sant, de sa det på tv. Han somnade in i morse, lugnt och stilla, där ute på Fårö. Men om du ljuger, då ska jag strypa dig. Ja, men det är ju sant. Jag skulle ju träffa Ingmar. Jag ska ta livet av mig. Jag skulle ju träffa, jag hann inte träffa dig. Om du har inte ens sett alla hans filmer. Ja, men sluta, jag har ju sett alla utom en. Plus alla tv-produktioner. Ja, men sluta. Hur kan du sörja en gammal gubbe? Lägg av! Ut härifrån! Låt mig sörja i fred! Musik är för mig ett stort sällskap. Mm. Det är ett gott sällskap. Det är också en tröst och en lindring. Om man är ledsen och det gör ont, så är det bra att ha musiken att göra. Tänkt eller inte tänkt? Men stick! Försvinn! April, april. Hur kunde du gå på det där? Gubben lever ju. Tror jag i alla fall. Mycket på tv. Jag har tusentals kassetter. Min brorsa lurade mig att Ingmar hade dött igår. Jaha. Jag funderade på allvar att ta livet av mig igår. Tidigare har jag bara tänkt på det som en slags utväg. Jag menar, en slags väg ut ur, en bakdörr ut ur tristessen, ut ur ledan. Men när han sa det att Ingmar var död, då tänkte jag det. Det är ju den enda utvägen. Döden är inte bara en utväg. Det är ju den enda vägen. Vilken Ingmar? Är det någon som jag känner? Det kändes som jag var den lilla pojken som går runt omkring hotellet i tystnaden. Det är alltid underbart med tystnad. Det är en bristvar idag. Jag talar om en film. Du nämnde någon Ingmar. Är det din farsa? Bergman! Ingmar Bergman! Yes, oj. Ja. Men...
Vad är det med honom? Jaha, nu går vi och jobbar eller? Plikten kallar. Mamma, jag tänker kampa på Fårö i sommar. Så du vill inte följa med oss då? Nej, jag ska försöka få en skymt av Ingmar. Det kommer ju aldrig att gå. Fattar du inte att hans område är privat och inhägnat? Jo, men jag har ju planerat allting. Bara jag får prata med honom så kanske vi får reda ut några saker tillsammans. Jag har ju så många frågor. Det är tungt att bära alla frågor själv. Svaren finns inte i livet så länge till. Jag menar, Ingmar finns ju inte så länge till. Hemska tanke. Men hans filmer kommer i alla fall leva i mitt hjärta. Det kommer ju inte att gå det där. Det är ju omöjligt. Det kanske är bara jag som säger sanningen till dig. Men jag vill inte förstöra dina fina drömmar. Men varför bryr du dig om den där tråkiga människan? Var med på vår resa istället. Den kommer att göra det gott. Jag tror inte att det där grävandet i detaljer i hans filmer är hälsosamt. Vad syftar ditt eget grävande till då? Vad talar du om? Vad menar du? Och du sitter hemma och frossar i gamla minnen från 60-talet. Jag menar, där kan vi tala efter jagande efter vind. Här talar vi ändå om världens största kulturpersonligheter. Och inte bara det. Jag tror att han har något viktigt att säga till oss. Om vår tid. Josef, jag kan inte förstå dig. Du vill inte följa med på resan fast vi betalar och allting. Det är otacksamt. Nej, jag har köpt alla Ingmars filmer och jag tänker stänga in mig hela sommaren. Och sen ska jag försöka hitta detaljer som jag förbisett förut och Sen ska jag resa till Fårö sista veckan på min semester. Du kanske behöver tala med någon. Få lite hjälp. Professionellt. Nej, nu kommer inte vi längre. Det finns inget mer att säga. Om ni reser på er resa så reser jag på min. Du får ta och släppa taget om min utveckling. Din bror är mycket ångerfull. Han vill säga förlåt. Är han där nu? Ja, han skämtar ju bara. Men jag tänker aldrig låta honom komma innanför min tröskel med. Han tar inte mig på allvar. Nu är det dags, efter all denna väntan. Fårö väntar.